21 går x upphöjt till 2. Addera med x, addera med 1. Att faktorisera omvänd med kvadreringsregel. Regeln motiverar. Ska vi titta? X upphöjt till 2 är en kvadrat. Ja, det är okej. Okay. 1 upphöjt till 2 är också 1. Det är en kvadrat. Men vi skulle hitta 2 multiplicerar med det första, alltså x. Multiplicerar med det andra, 1. Men det gör vi inte. Det går inte. Så det går inte. Vi hittar inte 2:an som efterfrågar i kvadreringsregeln. Det går inte.